Ur vattnet uppstod en stad som genom århundradena, förföljd och rotlös, drog från plats till plats. Stenar och tistlar döljer dess spår. Rikedom och glans, storhet och stolthet följde staden. Krig och örlig blev dess död. Dess historia är lika mycket dansk som svensk. När vi närmar oss det nuvarande Varberg går vi tillbaka 400 år i tiden. Bebyggelsen började på den stadsdel som ännu kallas Platsarna. Staden byggdes i skräck nära intill fästningen på en annan klippa. Dess storhet var borta. Det var en liten och fattig stad. 1666 förstördes den stan helt av en eldsvåda. Från den staden återstår två hus som rullats hit. Kan det vara de här? Varberg ligger på västkusten 8 mil söder om Göteborg. Varberg präglas i högre grad än de flesta städer av närheten till havet. Den ligger vid Europaväg 6 och har goda järnvägsförbindelser och förbindelser med kontinenten genom Europafärjan till Grenå. Så ser det ut på kartan. Och så här har vi det i verkligheten. Vi ska låta kameran söka upp en representant för nuets Varberg. Alldeles själv? Ja, varför inte? Ja, jag får väl försöka då. God morgon. God morgon. Vad kan jag stå till tjänst med? Har ni lust att göra en promenad? Gärna. Vart? Ja, runt stan. Ni hittar väl? Ja, med förbundna ögon. Jag är född här. Och ni har tid? Jag har semester. Jag kommer. Innan jag gör någonting vill jag ha mitt morgonbad. Följ med. Jag har inga badgrejer med mig. Inte jag heller. Hur har ni kommit hit? Man kan närma sig på olika sätt. Vad ska jag göra under tiden? Ja, promenera bort till herrarnas badställe där borta. Eller se er om här. Hej. Var det skönt? Underbart. För simkunniga är det här ett ljuvligt badställe. Stans bästa. Salt, djupt och kallt. Men Varberg har väl andra bad att välja på? Många. Men då måste man ha baddräkt. Simstadion till exempel. För de som vill simma fort. Och för de som inte kan simma alls. Tillbringar ni alltid semestern här? Var annars? Det här är ju den bästa plats på jorden. Titta här bara. Ett av de största byggnadsverken i Norden från medeltiden. Det finns två saker som alla Varbergsbor älskar blint. Havet och fästningen. Det är ingen modern arkitekt som ritat den här. Nej, inte precis. Den är från slutet av 1200-talet. Är det inte här det ska finnas någon märklig gubbe som... Ni menar Bockstensmannen. Jaha, så kanske han hette, ja. Han finns här på museet. Och det sägs att det här är den enda kompletta mansträkten från medeltiden. Får jag föreställa överste Bandholz, en tapper krigare. Ja, det ser man på näsan. Ja, och han har fått en gata, liksom... Nu kommer jag ihåg. Vadå? Klippan började befästas av greve Jakob av Halland, som efter mordet på Erik Klipping 1286 i Viborg flydde hit från Danmark och förskansade sig här. Hans underlydande från socknarna runt omkring tvingades köra hit jord för att fylla ut klippan. Man har använt Hallands bästa matjord. Man körde med oxar. Kärrhjulen smordes med sniglar.
En fantastisk prestation. Ja, det måste man säga och komma ihåg allt det där. Körde man med oxar och smorde med sniglar så kunde det inte gå så fort. Nej, just det. Men masken här i jorden är av gammal god adel. Apropå adel, på 1300-talet bodde Magnus Eriksson här långa tider. Han var kung, hans drottning hette Blanka. Vem är det där? Det är drottning Blanka själv. Varifrån kommer hon? Från 1300-talet. Det var en lång promenad. Vad gör hon här? Reklam för vår nya kongresssal. Så här ser hon ut i våra dagar. Om fästningen är portvakten så är hamnen porten. Vill ni se hur en båt ser ut? Det skulle vara oerhört intressant. Ja, det är klart att vår hamn tillhör inte de största i världen, men den är charmig och det finns alltid mycket att titta på och så händer det alltid mycket nere i hamnen. Har ni inget fiskeläge här? Jo, men det ligger en liten bit härifrån och heter Träslövs läge med ljugarbänk och allt som hör till ett riktigt fiskeläge. Är det där en hona av en landkrabba? Tänk vad ni kan! Ja, intressant. Då vet ni väl också att hannarna är rätt så värdelösa? Tack för det. För all del. Det här tycks vara populärt. Om bara 4 timmar till kontinenten. Underbar sjöresa. Och vilken mat. Tänk, ni börjar jag bli hungrig. Margit, får vi segla med? Ja, visst. Längtar ni aldrig härifrån? Nej. En småstad är ju alltid en småstad. Nej, inte Varberg. Den ändrar frisyr varje sommar. Och det är inte detsamma från ena året till det andra. Nya människor. Nya intryck. Och nya idéer. Ni lever på turister? Ja, delvis. I gengäld bjuder Varberg på friskhet och avkoppling. Och inte det är mycket värt. Eftersom vi själva trivs så underbart med det, måste väl de också trivas. Thank you.
Ja, nu förstår jag varför turisterna trivs så bra här. Ja, vi har faktiskt en hel del att bjuda på. Ja, det måste man säga. Någonting ganska nytt i konstväg är en fondvägg som Exit gjort för Sparbanken. Kan vi titta på den? Ja, visst. Cykeln är väl en stor artikel här? Det är klart att många förknippar namnet Varberg med Monark. Det är ju ändå en av Europas största cykeltillverkare. Ni har också andra industrier. Ja visst, och fler blir det efter vad jag sett i tidningen. Ett annat stort företag här är Svenska Stållinor. Där kan ni bland annat få se hur en vajer kommer till. Och det är kanske inte så många som har sett. Nej, åtminstone inte jag. Ni sa att det skulle bli fler industrier här. Varberg kommer snart inte bara att ha rykte om sig att vara en turiststad, utan också en industristad. Och de som flyttar hit trivs lika bra som turisterna. Här finns ju verkligen utvecklingsmöjligheter. Är ni trött? Nej då. Då går vi en stund till. Ja, gärna. Tittar ni bara på ben? Jag har kanske visat stan från fel sida. Nej. Ni är söt. Tack. Var ska jag sova i natt? Fråga Varbergs turistbyrå. Vi har i några snabba bilder följt en stad från dess första upprinnelse till dess nu. Den har ett stycke märklig historia. Den har många gånger invaderats av fiender och utplånats från jordens yta. Det förflutna släpper inte sitt grepp om stan. Varje år en upprepning av dess tidigare historia. Varje sommar invaderas Varberg av tiotusentals främlingar. De kommer som vänner och tas emot som sådana. De förnyar stan, tvingar den att ge sitt bästa. Den har ett livligt, ungt ansikte och en vaken blick. Dess liv kretsar kring arbete, sport och nöjen. Det låter kanske inte mycket, men tänk efter.
Är inte vänlighet, livsglädje och livsvilja mycket nog?